snart. Men hjärtligt välkomna ska ni vara. Mitt namn är André. Jag heter Oskar, vad är det du menar? Ja, precis. Bra. Och ibland så får vi ju frågan, Oskar, om det är som så, varför jobbar vi inte med fittings utomhus mer ofta? Och det finns flera anledningar. Ja. Dels så fryser du Ja. just nu, Ja. gör du. Men sen är det också som så att vi är ju lite skeptiska till att jobba med fittings och bollflykter när det kommer till ranch, just på grund av bollarna. Korrekt. Och här har vi en helt vanlig klassisk ranchboll. Ja. Kompression 90 Ja. är detta. Och vad vi ska bara testa lite idag, det är att vi ska se, är det någon större skillnad på en ranchboll och en Proveta? Korrekt. Och så att du ska slå lite slag, lite wedgar, lite järnsjuor och drivers. Och så ska vi jämföra och titta Vad datan säger. helt enkelt. Det är jättebra. Sluta frys så mycket. Ja, nu kör vi. Ja. Så att vi bränner igång med en gång. Ja, och just nu då så har vi alltså en 54 grader. Ja. Och vi har ranchbollar. Yes. Är det mjuka goda ranchbollar? Det sjuka är att jag tror att första var nästan en socket, men jag kan inte säga det för att den lät konstigt bara. Vad tänker du, vad brukar du vilja spinna en vanlig då 54-gradig wedge? Har du koll på vad du spinner din 54? Ja, men jag har ingen 54. Nej, Men jag har ganska bra koll. Så jag brukar slå den 90, men någonstans mellan 90 och 100 meter, där använder jag den. Liksom. Ja. 100 meter brukar jag slå den. Säg att den spinner 10 500 varv typ, kanske. Det märker vi snart. Gulligt. Vill du ha en till? Ja, jag kan ta en sista. Ta en sista ut, ja. Nu står vi på matta och slår. Vad gör det för skillnad också om man kollar på just i ett sånt här syfte? Spinner det mer från matta, mindre från matta? Jag skulle säga att det spinner mindre från matta. Ja. Det gör det. Sen det beror ju på liksom. Står vi i ruff? Nej, då spinner det kanske mer från matta. Ja, men jag tänker får vi tänka fairway i så fall. Men om det är något vi ska förhålla oss till när vi pratar om bollar idag. Ja. Fina slag. Tack. Ändå. Jag tänker som så här, jag ska gå hem till lite nya bollar till dig. Ja. Så då, men då tänker jag så här, Oskar. Proveta är ju ändå en av de mest legendariska golfbollarna som vi använder oss av. Första bollen som var både distans och spinn. Precis. Så att här får du faktiskt helt nya fina Proveter. Och det är inga X och sånt där, utan det är helt vanliga bollar. Ja. Så ska vi se ifall vi kan se någon tydlig skillnad på detta. Då slår vi. Ganska stor skillnad i höjd bara. Väldigt stor skillnad ska jag säga. Ja. Jag ser andra stora skillnader för den också. Ja, jag tror jag vet vad du menar. Jag tycker det är roligt att vi kan använda det som en robot. Vadå? Ja, men du är så extremt duktig på att svinga en golfklubba tycker jag. Ja, men när jag inte kostar till det brukar det bli väldigt Ja. bra. Och en pull. Den får med. Den är inte så mycket mer pullad än de andra. Nej. Men där har vi tre ganska bra wedgar, Ja. tycker jag. Järnsjö. Så att vi går på järnsju. Så, men då har vi ställt in nu. Så nu ska vi köra järnsjua. Ja. Och vi har ranchbollar. Ja. Och jag står bakom skyddet här för socketen. Ja. Låter ju väldigt fint när du slår där. Ja. Får jag säga. Den är inte bra slagen däremot. Den flyger ändå. Ganska gulligt.
Ta en till där. Bara knäppa handsken mellan varje slag. Hur långt brukar du slå din järnsjua? Den här slår jag 165 meter I luften? i luften. Normalt sett med ungefär 7000 i spinn. Ja. Fina slag. Tack. Men nu har vi lite data på vad du gör med ranchbollar och din järnsjua. Ja. Så då smyger jag fram här igen. Finns det någon godare känsla än att öppna ett nytt trepack? Ny handske. Ja, det är sant också. Så här nu får du nummer 4. Ja. En där. Lägger jag 2 där. Okej, Oskar. Ja. Järnsjua är det dags för nu och vi har lite nya, helt fräscha proveter som vi bjuder ranchen på här idag. Korrekt. Vi kör. Wow. Se där, vilket slag. Vad du gör! En liten pullare ändå, va? Ja. Bedrövligt. Så bedrövligt är det inte. Helt okej. Ser du någon annan skillnad, alltså just bara bollflykten visuellt, ser du någon skillnad? Så jag upplever den här kanske inte högre den ju, men mer framåt. Mm. Fin flykt i den. Ja. Tycker vi har bra data. Bra. Så att nu ska vi slå lite drives. Ja. Okej, nu har vi Storsläggan. storfräsan. Ja. E-light, triple diamond har du 9 grader. Ja. Diamana whiteboard 63 TX. Och vi börjar och dunka drives med lite ranchbollar. Så dåligt. Men den... lite släpp höger. Ja. Hur mycket skulle du säga att det var bollens fel? Nej, inte mycket alls där faktiskt. Inte alls. Fin flykt. Tack. Hämta den peggen. Vad brukar du slå din driver ungefär? Säg att den karrar någonstans på bana 275 till 285. Ja. Vet du hur långt du slår den här? 246 kanske. 230 Ja, i luften. Och den där var smetad. Ja, den var jättefin. Men vi tar några till. Också ett jättebra slag. Bra sving. Vi tar någon mer eller ska vi gå på? Nej, jag vill ha mera. Jag vill ha en till. Yes. Bra drive. Tack. Yes. Det här kommer bli väldigt intressant. Ja, det kommer det bli. skillnad. Ja. Skillnaden som gör skillnaden. Exakt. Okej. Ja. Nu går jag fram här igen och rycker tag i ännu mera bollar. Där får du det. Nu kör vi på lite tvåor. Ja. Har du en favorit? Om jag har favoritnummer? Ja. Alltså det var ju sånt som man kunde få tag ibland på bollar som hade typ så här 88 och mitt födelsedatum har jag haft några bollar ibland. Ja. Men annars så... Det är faktiskt alltså helt ärligt att säga jag vet vilket nummer jag spelar på. Jag brukar säga att om jag spelar på... Vad hade du för boll? Ja, den. Ja, typ så. Men nu har du nya fina porveter. Ska vi se ifall det är någon differens. Herregud, vilka skillnader var i känsla bara. Framförallt i launchen. Ja. Vad är det där bort? Nötkreatur. Nötkreatur.
mot en Bullrå. Ja. Ganska så standardiserat slag i min bag. Jättefint golfslag. Ja, måste få en till. Jag ska bara en Ja, absolut. Fin flykt i den. Ja, den tar vi. Den seglar långt. Gör den. Bra! Jag tänker faktiskt att vi är ganska nöjda med din prestation. Ja. Jag är nöjd med din prestation i alla fall. Tack, tack. Är jag. Nu tänker jag som så här. Att vi ska ta fram lite siffror. Och så ska jag presentera dem för dig. Och så ser vi vad du tycker och tänker om det. Okej, Oskar. Nu har vi slagit en hel del slag. En hel del, ja. Har vi gjort. Vi har testat ranchbollar mot proveter. Jag försöker se siffrorna, men det är svårt i ljuset. Det är svårt i ljuset. Vad är din känsla när du slår en helt ny veta mot en klassisk ranchboll? En helt annan känsla i ljud. Helt annan känsla i djup i träffen. Ja. Jätteskillnad. Jätteskillnad. Om vi kollar på din wedge. Så jag tänker jag tar fram bollhastighet, vi jobbar med launch, vi jobbar med spin, carry och total. Korrekt. Så slår du en wedge med ranchbollen. Den snittar du 12 000 varv i spin. Okej. Okay. 54. Du har en carry på 92. Du har en total på 93. Ja. Du launchar den lite lägre, 28 grader. Ja. Och du har en ball speed på 87. Ja. Har du. Ja. Kollar vi då på när du slår din wedge med en beta. Ja, från matta då. Ja. Från matta. Ja. Det är det vi gör nu. Ja. Nu är det bollar vi leker med. Ja. Bollhastigheten går upp. Ja. Launchen går upp till 30, 31. Spinnen ligger på 10,5. Så det är 1500 varv skillnad i spin. Ja. Du flyger en 97 och du landar den på 99, eller stannar på 99. Så att någon meter längre bara? Ja, men 5 ungefär, ganska exakt. Tydligt i spin, launcher den lite högre, bollhastigheten. Men framförallt också så är alltså standard deviation är ungefär hälften av alla. Och där kan vi ändå se en tydlig skillnad. Men skillnaden blir större och större. Så kollar vi då på din järnsjua. När du slår den med ranchboll. Vad tror du att du spann den? Jag ser ju i quadden så jag tippar på 8,5. Du spinner den 9000 varv med en ranchboll. Du flyger den 143 meter. Men det är en ganska bra nia. Alltså en sjua menar jag. En järnia är ju liksom 140 meter och 9000 i spin. Ja, men nu slog du ju sjua. 143 meter snittar du den och bollhastigheten ligger på 119. Launchen är ganska samma. 18 mot 19. Bollhastigheten när du som är proveta går upp 4. 124. 5 faktiskt. Du spinner den 7000 varv. Vilket är ganska precis där du vill ligga. Du flyger den här idag 155 meter och landar den till slut på 160. Så att återigen där ser vi en markant skillnad i extrem, alltså vi pratar mer skillnad i spin på en 7 mot en wedge. Driver däremot var det inte så stor skillnad faktiskt. Vet du vad du snittar din driver med en ranchboll här idag? 2,27. 2,21. 2,21? 2,21 meter. Eller 221 meter snittar du din driver med ranchboll. Den landar på 2,32. En driver med en ranchboll spinner du 3 500 varv. Med en deviation på 5-6 slag på 460 varv. Och bollspeeden ligger på 152. Det är inga jätteimponerande siffror för att vara du. Det är en bra jämfyra. Ja, är det. Kollar vi då på hur du slår din driver med en proveta. Så spinner du den 2496 000 varv i snitt. Det är där jag vill vara. Det är där du vill vara. Du karrar den 270 meter. Det är ändå bra att spinna den 2496 000 varv. det är mycket spinn. Nu ska du hålla på och märka ord här. 2 500 spinner i alla fall. Men där ser vi så enorm skillnad. Den flög lite längre. Den flög väldigt mycket längre. Alltså 50 meter. Ja, och så lite kallt idag, 265 eller? Ja, 269, 270. Totalt 282, ball speed 169 ungefär. Du launchar din driver med provetan på 14 grader. Mot, faktiskt samma. Så launchen ligger på exakt samma. Standard deviation, mycket tajtare där också. Allting.
Så när jag presenterar de här siffrorna för dig, då tänker jag det är också ditt jobb att berätta för dig där hemma att vad innebär detta för de som är där hemma? Det innebär ju att om jag ska leta upp en driver som spinner optimalt för någon så kommer de gå ut och slå duckhooks hela dagen om vi gör det med ranchboll. Ja. Slår vi en järnsjua så kommer vi förmodligen få någonting som går väldigt hett och väldigt långt som vi inte har någon längdkontroll på när vi väl får riktiga bollar. Wedgarna är skitsak samma. Hur är det när om vi tänker träningssyfte? Om vi som går till ranchen och tränar, vilket vi alla såklart gör då och då. Någonting vi behöver tänka på då? Så här, jag är inte den som står och tränar extremt mycket här. Står jag och tränar här så står jag och tränar svingteknik, sen tränar jag slag på banan. Ja. Så att bollflykt, jag tittar inte supermycket på högt, lågt och så här. Absolut, allting är ju liksom relaterbart. Så om jag ska slå den högre än förra slaget så kan jag jobba höger, vänster och sådär. Men jag skulle nog inte titta på att fasen, nu ska jag gå ut och kolla hur bollen flyger liksom. Speciellt inte om vi har en sån här trackman range eller top tracer range och bara så här, nu ska jag gå ut och slå mina längder och sen gå ut och spela med dem. Då hade jag varit lite illa ute, tror jag. Jag tror de flesta har varit det. Men det är också sagt, lite bara för att vi har inte gjort det här testet innan. Så här ändå med den rådatan vi har. Vi hade våra aningar om att det faktiskt skulle se ut så här. Att det är en tydlig skillnad, det vet vi. Branschbollar är branschbollar, vanliga bollar är vanliga bollar. Men just kanske den också anledningen till att varför gör man inte mer fittings, eller vi gör mer fittings på rancher runt om i landet. Det här är en av de stora anledningarna. Det blir så mycket svårare. Ditt jobb blir jättesvårt. Att hitta någonting som liksom stämmer överens med verkligheten. Korrekt. Så vet vi det, mina vänner, att det är stor skillnad. Träna svingteknik på ranchen. Självklart bollträff och allt sånt där. Men ska vi göra fittings, oavsett om vi gör det inomhus eller utomhus, så gör vi det med riktiga bollar. Så är det. Så är det. Och det var allt för idag, mina vänner. Så nu vet ni lite mer om bollar. Allt gött. Var rädda om er.